Jag ger dig. Rör inte din jävel. Okej. Haha, du tillhör mig nu. Vad vill du mig? Du är min gissla. Vad vill du förutom det? Pengar! Nej, släpp mig! Jag har inte ens hur... Pissa klart. Du pissade mig i fejset. Det borde jag döda dig direkt för egentligen. Men jag har bättre användning för dig. Ge hit din mobil! Ta den här, skurk! Just det. Tjena, polisen där! Ja, fy fan du. Jag har en gissla här i huset bredvid Mehmets kebab och vulk. Jag vill ha lösensumma, 1 miljon. Skicka hit en man, obeväpnad. Hej, vad håller du på med egentligen? Jag ska bli kung över galaxen! Nej! Du dödade min hunds ägares granne! Du är inte klok! Haha! Jag dödar små barn också! Jag är bäst! Släpp vapnen! Var är pengarna? Finns inga pengar! Ställ dig upp. Haha, nu är pengarna mina. Sitt där och rör inte. Vad fan är han?
Vilken nolla. Oj, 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 oj. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver sound of a lark. Walk on.